Flip-flop, radiatorer, sådana där som har vatten i sig, tänkte jag snacka lite med dig om just nu. Om du har tid förresten. Det här vattnet, det är ju värmevatten och ingenting annat. Jag kommer inte i denna film ta upp alla typer av radiatorer. Det hinner vi inte med. I filmen tar jag upp lite olika saker som jag tycker kan vara bra att veta om just den här radisar. Du kanske tycker något annat om dessa värmare och det är helt okej. Tyvärr, ladies and gents, så utgår mannen i hatt i denna rulle. Skojar bara. Inte en film utan en huvudbonad på en fantastisk, snygg skalle. Ja, jag har satt upp en radis i skruvstället här. Framsidan här ser vi på den här panelradiatorn. Och där ser vi liksom från ena sidan, där ser vi radventil och koppel. Och så har vi baksidan här med konvektorplåt. Ska vi prata lite mer om alldeles strax. Och så kommer liksom där ser vi luftningen och proppen. Proppen i botten och luftningen högst upp. Det är viktigt. Ja, det finns två typer av radiatorer. Panel och sektion. Panel ser du här till höger och sektionsradiatorn till vänster. Det är så man benämner dem. Ja, just det. En konvektorplåt på en panelradiator gör så att radiatorn ger mer effekt. Alltså den ger mer värme. Där kan man laborera med. Det finns ju panelradiatorer då med som har liksom bara en panel och ingen konvektorplåt. Stoppar du dit en konvektorplåt som i det här fallet, ja, då ger radiatorn mer effekt, blir varmare. Och det här kan du laborera med ganska mycket faktiskt. Vi ska titta på en grej här. Här ska du se radiator. Den här har som två paneler och två konvektorplåtar. Så den här blir ju hyfsat varm och skön. Ja, men så där då. Ska vi snacka lite om radiatorer. Här har vi högersidan i det här fallet med radiatorkoppel. Och så har vi vänstersidan där med luftningen högst upp och proppen längst ner. Och luftningen måste ju sitta högst upp för att luften stiger alltid uppåt. Och de här kan man ta bort om man då vill vända på radiatorn. Alltså så. Då kan man lossa på luftningen där uppe. Och proppen där nere. Nu ska vi titta lite på det här. För det här är lite speciellt vad gäller tätning. För här behöver man tala på med lin. Jag ska peka. Jag ska försöka få upp min penna. Den satt lite fast. Men nu. Så, nu. 3, 2, 1, 7. Där kommer. Där sitter en gummipackning. Så det här behöver du inte lina. Och i och med att det är gummipackningen som drar åt med skiftnyckeln. Så drar inte åt för hårt. Drar åt lagom mycket. Du bor ju i Sverige. Här gör vi allt lagom. Så. Mannen där i röd tröja, det är sådana där jag jobbar med dagtid, kallat för elev. Så, då ska vi se. Här har vi högersidan då och här ser vi att rören kommer då från sidan. Ibland så vill du koppla radiatorer underifrån. Alltså du vill komma med rören underifrån och då byter man plats på det här kopplet, den här klumpen, radiatorkopplet. Det är det jag kallar för koppel. Han har andra namn på det. Jag vet inte vad faktiskt andra kallar det för. Men det spelar ingen roll. Här kommer jag då med rören underifrån. Den här radiatorn kan jag koppla med två olika dimensioner. Både 12 och 15. Då måste jag ha två eller olika muttrar. Och olika klämringar. Alltså jag ska in i det här fallet röret från sidan. Här. Då måste jag ju täta. Och då sa jag 12 och 15. Här håller jag upp. Ett 12-rör och ett 15-rör. 12 högst upp. Om börjar med 12-an här så ska den in. Och då måste jag ha en mutter på speciellt. Och det är inte svårt att se här. Men den här muttern heter, och det har jag pratat om i andra filmer. Den heter M22x12. M står för millimetergänga. Och den passar bara till de här radiatorerna. 12 är då dimensionen. Så, och så sätter man på muttern. Och sen en speciell kona klämring där. Jag ska visa den. Klämringen alldeles strax. Och så skruvar man på. Då har vi kopplat med 12. Men ibland kanske vi kopplar med 15. Ja, då tar du upp en 15-mutter. Och gissa vad den muttern heter då. Ja, det börjar på M. Och då heter ju den såklart M22x15. M22. M är millimetergänga och 15 är dimensionen. Sätter på muttern där och klämringen. Så jag får det att passa med varandra. Så skruvar jag i den där. Det är bra va? Kan man koppla på olika sätt om man vill ha 12 eller 15 rör från sidan eller upp eller ner. Snyggt vet du, snyggt. Och här ser vi konan eller klämringen då för 12 rör som är speciellt för radiatorer. Det här för 12. Jag hittar ingen bra bild för 15
15 klämmer in eller 15 konon. Men den ser ungefär lika. Och det här är bara för radiatorer. Passar inte på någon annanstans. Utan bara i radiatorkoppling. Och jag vet, man undrar hur en radiator ser ut invändigt. Och det kollar vi på såklart. Det har jag fixat. Det är kanaler invändigt. Som ni ser här. Som uppe och nere. Och här är då cirkulerar värmevattnet. Vilket gör att det blir varmt och skönt i den här panelradiatorn. Så. Och om man inte vet hur saker ser ut, då får man öppna. Och här öppnar jag en radiator för att veta. Ja, ska vi nörda ner oss lite i olika delar. Här håller jag i en radiatorventil. Och här trycker jag på den här piggen med skiftnyckeln. Syns lite dåligt i bild, men den här ska fjädra. Och då vet jag att den fungerar. Fjädrar den inte, då har den fastnat. Och då kan det göra så att radiatorn blir kall. Eller inte fungerar. Så den här piggen ska fjädra. Jag vet, det syns dåligt. Så får jag en annan film om det. Här har jag radiatorkopplet. Det här som man kunde koppla både underifrån och uppifrån eller från sidan. Nu kopplar vi underifrån. Här kommer ett varma tilloppsvattnet. Så, och så ska vi så kommer det varma tilloppsvattnet upp där in i radiatorn i de här kanalerna vi såg förut och så tillbaks till producenten och så upp igen. I det här kopplet kan du strypa flödet, alltså begränsa hur mycket vatten ska komma av olika anledningar, injustering kallas det. Det är en annan film. Eller också kan du stänga av helt, och det ska vi titta på i den här filmen. Det är ingen annan film, det är den här filmen. Det ska vi titta på sen varför man kan behöva det. Så, här har vi en returventil. Vi ska titta på det alldeles strax med lite olika. Så. Den här returventilen kan man också begränsa eller stänga av flödet med hjälp av en insektsnyckel. Inte insekt, som många tror att det heter. Men det kan man göra med den. Och så sätter man på locket där så att det blir tätt. Så att det sprutar vatten. Så är det med det. Nu ska du se här. Ja, här ser du den här returventilen som jag stängde av sist. Den sitter längst ner där. Så man kan stänga av eller begränsa flödet. Och den här, kolla vilken skönhet. Den här ska du berätta på nästa släktkalas att du har sett. Och här kommer en sektionsradiator som läcker. Ser du, de har ställt en hink där eller en balja där. Det är tråkigt att den läcker. Det är synd. Ja, ibland går radiatorer sönder. Då måste man byta. Man ska visa en grej här. Kolla här, nu öppnar luftningen här. Och då kommer en hårdstråle med vatten eftersom det är öppet. Så, och då finns det ingen luft i radiatorn. Så när det kommer en jämnstråle. Förut så visade jag det här radiatorkopplet. Att jag kunde liksom stoppa in en insektsnyckel. Och begränsa flödet eller stänga av. Nu stänger jag av flödet helt där i returen. Så. Man måste stänga av tilloppet också. Det gör i det här fallet på termostaten där. Om jag har gjort rätt nu så ska då komma mindre vatten ur den här luftningen här. Först ska jag få en jämn stråle och sen ska den här minska då. För då har jag tappat trycket i radiatorn. Hela det andra systemet överallt annars det är ju fullt med vatten. Men i radiatorn nu har jag stängt av trycket. Och det är ju smart när man har en sån här radiator med koppel och sånt. För då kan jag liksom byta med trycket på liksom. Så det jag gör nu lossar jag muttrarna här. Jag tror alltså skiftnyckeln lossar den muttern där uppe. Så, loss. Och så lossar jag den där. Så jag bort radiatorn. Åker och köper en ny. Och sätter dit den. Så blir det varmt och skönt. Snyggt. Har vi en annan typ. Inte radkoppel utan den här termostatventilen. Jag stänger den. Går ner till den här lilla radventilen där nere. Lossar locket. Stoppar in en insektsnyckel. Och drar åt på samma sätt. Och har jag tur då. För jag ska säga tur. I det här gammalt så funkar det inte riktigt. Men har jag tur. Och allting är bra, då ska det sluta rinna vatten i luftskruven, precis som jag visade där nyss. Så kan det vara med de här grejerna, förstår du? Ja, lufta radiator, hur går det till? Ja, då öppnar du luftskruven tills du får en jämn stråle med vatten. När du fått en jämn stråle med vatten, då vet du att radiatorn är helt full med vatten. Och du kan stänga den. Kom ihåg bara, använd traser runt och bunkar lite här och där. För det är ganska skitigt det här vattnet. Och det kan bli tråkigt om du får svart radiatorvatten på den fina tapeten. Eller golvet. I'll be back. Så, nu struntar vi det här. Det får räcka. Alltså det måste ju få ett slut någon gång. Man kan ju inte hålla på i evighet. Jag fattar att du inte orkar titta mer nu. Det är så här, 10 minuter, det är någonstans där man pallar på det. Om sån här skit. Det får bli mer om radiatorer någon gång tycker jag. Det måste göras. Jag skriver upp det på listan. Listan är lång men kan bli längre.
apargell@gmail.com finns jag, och så Instagram finns jag också. Jag heter Anders Pargell, rörmokarläraren. Så är det med det. Ta hand om dig och gör bra saker i livet. Det är bättre än att göra dåligt. Hej!